Hallå där allesammans och välkomna till video där jag visar mig själv. Jag heter då Niklas. Jag har en YouTube-kanal och... Jag trodde inte att jag 10 år senare skulle sitta här. Men först och främst, I'm back. Det kommer komma riktigt grymt content väldigt, väldigt snart. Mycket faktavideos och sånt där. Jag läste era kommentarer och jag vet ungefär vad ni vill ha för någonting. Och jag har en riktigt, riktigt fet produktion också på G. Som jag kommer att prata lite om lite längre fram i den här videon. För det här är ändå en liten speciell video ändå. För jag vill ändå lägga ut en video idag. För att det är 10 år sedan jag skapade min första Dreamse-kanal. Den 16 juli år 2011 så skapade jag en kanal som jag döpte till Minecraft Dreamse. Minecraft Dreamse. Och det var då tänkt att jag endast skulle ladda upp Minecraft på den där kanalen. Jag hade kanaler innan, men då tog jag inte YouTube så seriöst, utan då ville jag bli mer typ en YouTuber eller vad man ska säga. Jag ville ladda upp ofta, jag ville börja prata i mina videos och börja få in följare också där. Och när jag då la upp min första så här Minecraft Let's Play där juli 2011 så kunde jag aldrig tänka mig att jag fortfarande skulle vara någon form av YouTuber 10 år senare. Tjena, jag heter Niklas och jag tänkte göra en liten Let's Play Minecraft online. Dreamse är då ett namn som jag kom på som jag först och främst använde i spel, alltså som ett IGN, in-game-namn. Sen kom kanalen Dreamse TV, sen den här kanalen ni tittar på nu. Sen har jag haft massa andra kanaler runt omkring som Dreamse Extra, Dreamse Spelar, Dreamse Film och så vidare. Men det är faktiskt enbart den här kanalen jag är aktiv på just nu. Det innehållet som faktiskt fick min kanal att växa var faktiskt Minecraft kortfilmer, alltså lite så här spelfilmsformat i Minecraft. Det kallas också för typ såhär machinimas eller något sånt där. Och det är det jag tyckt har varit absolut roligast att göra, för då kan jag liksom använda min kreativitet till 100%. Och liksom skriver jag helt eget manus, jag kan filma allting, klippa röster, jag kan göra liksom allt själv. Och det var också det som fick min kanal att växa. Och en av de filmerna som har blivit störst, eller en av de största och som fortfarande folk tittar på, ser jag, är Herobrine's Brother som jag gjorde år 2012. Och jag ville länge göra någon form av uppföljning till den här videon. Och hade det planerat under väldigt många år fram till 2017 när jag lämnade gaming typ helt och hållet här på YouTube. Men för lite drygt ett halvår sedan så tog jag upp det här igen med Minecraft kortfilmer, för jag tyckte jag saknade lite och det är faktiskt väldigt, väldigt roligt att hålla på med. Det också tar det ju väldigt lång tid. Men idag så kan jag faktiskt avslöja det att Herobrine's Brother kommer väl kanske inte få direkt en uppföljning, men nästan. Det kommer få en film i samma anda som är kopplad till den filmen från 2012 i någon mån. Och den filmen kommer att heta Herobrine's Sister. Och den kommer komma på den här kanalen ganska snart. Så ja, ni kan kolla här. Na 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 na. Det som hände i början av 2017 var att min kanal fick en rejäl vändning. Den förändrades helt och hållet. Jag höll på med Let's Plays i ganska många år där, från 2011 till 2017. Så att jag kände mig ganska trött på det. Jag pratade lite med det med min dåvarande YouTube-manager eller YouTube-mentor eller vad man nu vill säga. Han kom lite förslag på vad jag skulle kunna göra och att jag skulle kunna göra mitt content mer typ klickigt. Att jag försöker sälja in mina videos bättre och sådär. Vilket jag först tänkte att jag vill inte klippa in mitt ansikte när jag gapar vid någon brutal haj eller någonting sånt där. Men jag tänkte lite och sen tänkte jag, ja men jag testar. Det kan vara värt ett försök i alla fall. Men då tar jag upp sånt content som jag tycker är kul och som jag tycker är intressant. För det ska bli mitt enda liksom krav, att det är intressant. Och det gick ju väldigt, väldigt bra kan man ju lugnt säga. Jag har textdokument där jag har skrivit upp många förslag som ni har skrivit. Jag läser kanske, jag vet inte, runt 90% av alla kommentarer. Det händer väl att man kanske missar några kommentarer där här och var. Men jag försöker läsa stort sett alla. Och är det något så här nytt som jag inte liksom känner till tidigare, något nytt ämne som ni skriver, så brukar jag oftast skriva upp det i textdokument. Så har jag det med mig när jag ska planera
planera videos och sådär så att ni vet om det. Jag har sjukt många videos planerade just nu. Det enda som stoppar mig just nu är att jag håller på att svettas ihjäl nästan. Det är typ 30 grader i det rummet. Det är över 30 grader ute och här sitter ju ett rum fullt med varma datorer och andra maskinerier som gör det ännu varmare. Jag vill tacka alla er som har stöttat mig genom åren, alla er som har varit med i mina videos, alla er som prenumererar på min kanal, alla er som är medlemmar på kanalen, alla er som har köpt merch, alla er som bara tittar på mina videos. Det betyder enormt mycket. Vi ses snart igen.